One of the main purposes of this talk is to re-establish a certain level of communication or contact between the two sides. Men NTDs Kina-analytiker Tang Jingyuan menar att en sådan kommunikation inte betyder att spänningarna mellan de två sidorna lättar. On the contrary, I think it indicates that in the near future, the competition and conflict may, in many areas, become more intense. Bara timmar efter att president Biden lagt på luren rapporterade nyhetskanaler att Biden-administrationen överväger att inleda en utredning om kinesiska statssubventioner som ger deras företag orättvisa handelsfördelar. Utredningen ska enligt uppgift genomföras enligt paragraf 301 i den amerikanska handelslagen. Lagen tillåter den amerikanska regeringen att reagera på orättvisa metoder som skadar amerikanska företag. Den tidigare presidenten Donald Trump inledde en liknande lagenlig utredning innan han inledde sitt handelskrig mot Kina. Tang hävdade att telefonsamtalet kunde jämföras med ett tillkännagivande. Innan en bil ökar farten och säger åt passagerarna att spänna fast sig för den skumpiga färden framåt. It means that both sides have agreed to manage the risk and avoid direct armed conflict between them. Samtidigt bekräftade Biden nyligen att han kommer att delta i ett personligt möte med ledarna i den säkerhetspolitiska alliansen The Quad. Gruppen består av USA, Indien, Australien och Japan. Den är utformad för att kontrollera den kinesiska regimens aggression i Indiska oceanen och Stilla havet och har jämförts med ett asiatiskt NATO.